Mitt inne i storskogen i Värmland med Kristinehamn som närmsta stad ligger Lundsbergs skola som utgörs av tre hörnstenar. Utbildningsverksamheten, internatet och fritiden. På skolan går elever från högstadiets nionde klass till tredje årskursen i gymnasiet. Skolan grundades av grosshandlaren William Olsson 1896. Och i första årskullen gick sex pojkar. Verksamheten började i herrgården. Idag är herrgården ett av skolans elevhem. Här går ett 30-tal flickor. Elevhemmen är elevernas fasta punkt under åren på skolan. De går på samma hem under hela skoltiden som är 3 eller 4 år. Mitt namn är Kasper Johansson. Jag är 16 år, går i första ring i en ekonomiklass. Här bakom oss har vi då Gransäter, där jag bor. Gransäter är då ett killhem. Så jag tror vi är 32 stycken killar här nu. Alla trivs jättebra tillsammans. Alla är väldigt olika, men det gör att vi funkar väldigt bra tillsammans. Är det kul att bo här? Jättekul. Det är sällan man har en tråkig stund. Mitt namn är Filip Serving. Jag är 17 år från Helsingborg. Jag bor här på Björke och går naturprogrammet. Är det svårt att knyta slips? Nej. Det är rätt enkelt. Man lär sig fort. Hur ofta har ni uniformen? Varje söndag till middagen och sen på högtider. Vi sitter här i mitt rum just nu. Jag bor tillsammans med min rummis, Gustav. Det jag tycker om med rummis är att vi pushar varandra i skolan och i sporten och allting. Så vi pushar varandra till det bästa hela tiden. Vi befinner oss här på Björke. Det är här jag bor, tillsammans med 40 andra ungefär. Vi är bland killar och tjejer. Det absolut bästa är gemenskapen, utan att tveka. Det är någonting man inte kan komma åt någon annanstans. Och jag tror jag kommer med det hela livet. Dagen börjar med att husfar kommer och väcker oss ungefär klockan 7 på morgonen. Vi går upp och gör oss i ordning. Vi äter frukost. Vi går till skolan och dagen sätter igång i skolan. Klockan 12 ungefär äter vi lunch och skolan sätter igång klockan 1 igen. Sen går vi ungefär till 3-4 varje dag. Och sen så har vi middag klockan 5. Efter maten går vi in i salongen, eller många av oss, och sätter oss och dricker kaffe och diskuterar. Jobbet som husfar innebär väl att man är som en extra föräldrar för eleverna som bor på internatet. Det roligaste är ungdomarna såklart. Alla olika situationer som dyker upp i jobbet. Både glatt och ledsamt. Framförallt att följa eleverna under utvecklingen från första året till sista året på skolan. Berätta om Lexis. Lexis är en obligatorisk studeringstid som vi har på skolan. Då alla sitter på sina rum eller i skolan och pluggar. Antingen så är Lexis innan eller eftermiddagen. På kvällarna är det mycket sport. Vi kan gå till Strömmis där vi umgås rätt mycket, ett café. Vi kan umgås på rummen, vi kanske spelar lite tv-spel. Pluggar, som vanligt. Jag heter Ebba Levenhaupt, jag är 19 år gammal och jag bor här på herrgården och jag går i samhällslinjen på Pullensberg. Jag tycker väldigt mycket om rummet, det är rymligt, det är ljust. Det har ju blivit mitt hem med herrgården. Jag har ju ändå bott här dygnet om i 2 år snart. Tradition, vad tycker du om det? Jag tycker att det finns bra och dåliga traditioner, men det här förbättringsarbetet som har gjorts, det har verkligen förbättrat och tagit bort de dåliga traditionerna, så nu har vi bara kvar de bra, tycker jag. Det roligaste med att komma hit är ju vännerna. Det är väldigt roligt att få bo med alla sina vänner så nära inpå. Jag tycker faktiskt om skolan väldigt mycket. Det är ju väldigt bra utbildning här och jag har faktiskt
väldigt kul på lektionerna. Jag gillar ju att skriva mycket och samhällslinjen är ju perfekt för det. Och den är väldigt bra här på Lundsberg också. Lärarna är jättebra. Alltså det är sånt engagemang och de är duktiga på det de gör. Och det märks verkligen att de gillar att göra det de gör. Så det är en sorts passion för lärandet. Faktum att man bor på skolan, man får mycket närmare kontakt med lärarna. So, good to see you again. How are you today? Good. Excellent, excellent. I've corrected your national tests, so I'm gonna give you the results. Not today though, but tomorrow. Att vara lärare på Lundsberg är ett privilegium. Det är någonting utöver det vanliga. Att komma hit och träffa eleverna nästan 24/7, som man säger på engelska, det är en ynnest verkligen. Få komma hit och se dem utvecklas, inte bara som elever i mitt ämne då, engelska, utan även som personer. Och man får följa dem under en 3-4-årsperiod. En riktig häftig känsla som är svårslagen. Jag har varit på andra skolor, men man får aldrig det här helhetsgreppen om eleverna, vilket jag tycker man får här. Man får vara en del av helheten. Om vi räknar ut det här, vad blir det då? Någon? Claude? X är lika med 4 plus minus roten 25. Ja. Jag heter Claude Hense. Jag går i första ring på Lundsberg över naturlinjen. Jag tycker att undervisningen är jättebra på Lundsberg. En fördel med Lundsberg är ju att du bor på skolan och lärarna finns här hela tiden. Så att efter skolan så kan du fortfarande få hjälp på kvällen och de är väldigt engagerade i eleverna. Ja. Ja. Det här är Lundsbergs skyttebana och här kan man träna leduvelskytte på fritiden. Och vi har precis tränat lite med husfar på Björke som har övervakat oss. Det är jättekul att komma upp hit och träna. Och den ligger väldigt fint också. För mig har Lundsberg varit som en, vad ska man säga, som en trygg punkt i mitt liv. Och som en plats där liksom det samlas massor olika människor. Jag kommer då från Finland. Sen har vi folk från Norge, från Schweiz, från Tyskland som alla samlas och umgås med varandra som antagligen aldrig hade träffats. För mig så är ju Forest Hill favorithemmet, för det är här jag bor och hemkänslan blir väldigt stark. Och hemmet blir lite som din familj, din andra familj kan man säga. Och känslan är väl som att de andra killarna på hemmet blir som bröder, för man kommer varandra så nära. Och de andra hemmen umgås man med, men man tävlar också mot dem, så det är lite rivalitet. Är det viktigt med de här tävlingarna? Det här är nog den viktigaste tävlingen på hela året. Ja, det är det verkligen. Det känns jättebra, 17 året. Vi är jätteglada, verkligen. 17 år, 17 år, 17 år, 17 år, 17 år. Åh, det är skönt när mitt Stockholm är grönt. Sakta gå hem genom stan. Jag heter Agnes Hyllenhammar Hederoth. Jag går i tvåan och läser samhällsprogrammet och går på Herrgården. Jag tycker att musiken betyder mest för mig på skolan. Jag tycker det är så roligt att det finns så mycket utrymme för det. När jag sjunger Sakta vi går genom stan med Monica Zetterlund så ja, den påminner den mycket om sommaren. Och det är en härlig låt, den är på svenska. Och den är det första gången jag sjunger jazz. Och det är väldigt roligt tycker jag, att få pröva nya saker hela tiden som fröken här hjälper mig väldigt mycket med att få testa nya grejer som improvisation och så. Sakta gå hem genom stan. En kyss och sen går man sakta igen. Sakta en tur genom.
Rodd på Lundsberg är ju en av de äldsta idrotterna och de mest traditionsbundna idrotterna på skolan egentligen. Någonting som eleverna nästan aldrig har provat på innan de kommer till skolan. Så för eleverna, de nya eleverna, så är det här en rätt spännande idrott när de börjar. Axel. Nu är det klockan 10 och då ska pojkarna ligga på sina rum, eller de ska vara på sina rum. Nu har de på sig fram till 11 och plugga eller vad de vill, men klockan 11 ska lamporna släckas och det ska vara tyst. Kommer säng där, grabbar? Ja. Bra. Så gott. Så gott. Just nu håller vi på att packa ihop inför sommaren. Detta året har varit fantastiskt. Jag har lärt mig massvis och upplevt hur mycket saker som helst. Varför valde ni Lundsberg för Ebbas del, så att säga? Ja, det var eget val, absolut. Så tillvida att jag fick naturligtvis frågan från Ebba, hur var det att gå på Lundsberg, vilket jag har gjort. Och jag kunde ju bara tala väl om det, men jag har aldrig ställt det som ett krav. Men Ebba ville ju det, så att då har vi sagt att ja, då ska vi se till att vi har råd med det och att vi kan göra det. Hur känns det att vara tillbaka? Det är jättekul.